Björn. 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 Sluta. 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 Ung. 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 Tandläkare. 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 Fjäril. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Kärlek. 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 Språk. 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 Beröm. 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 Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Björn. Björn. Sluta. Sluta. Ung. Ung. Tandläkare. Tandläkare. Fjäril. Fjäril. Ha sönder. Ha sönder. Kärlek. Kärlek. Språk. Språk. Beröm. Beröm. Gifta sig. Gifta sig. Lyssna. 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 Tunn. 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 Mycket. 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 Bra. Bra. Bra.
Bra. Tallrik. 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 Hud. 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 Läkare. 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 Tror. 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 Strumpor. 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 Låg. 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 Lyssna. Lyssna. Dun. Dun. Mycket. Mycket. Bra. Bra. Tallrik. Tallrik. Hud. Hud. Läkare. Läkare. Tror. Tror. Strumpor. Strumpor. Låg. Låg. Tur. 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 Dra. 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 Prata. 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 Simma. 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 Dröm. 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 Moster. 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 Äpple. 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 Öga. Öga.
Öga. Öga. Avsluta. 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 Chef. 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 Tur. Tur. Dra. Dra. Prata. Prata. Simma. Simma. Dröm. Dröm. Moster. Moster. Äpple. Äpple. Öga. Öga. Avsluta. Avsluta. Chef. Chef. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Kolla på. Golv. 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 Sätt. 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 Hund. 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 Växla. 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 Tidigt. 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 Räv. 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 Dyr. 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 Modig. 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 Examen. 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 Kolla på. Kolla på. Golv. Golv. Sätt.
Söt. Hund. Hund. Växla. Växla. Tidigt. Tidigt. Räv. Räv. Dyr. Dyr. Modig. Modig. Examen. Examen. Fånga. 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 Oroa. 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 Rök. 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 Blod. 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 Ön. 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 Anka. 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 Tå. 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 Dotter. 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 Tycka om. Tycka om. Tycka om. Tycka om. Sova. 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 Fånga. Fånga. Oroa. Oroa. Rök. Rök. Blod. Blod. Ön. Ön. Anka. Anka. Tå. Tå. Dotter. Dotter. Tycka om. Tycka om. Sova. Sova.
Flygplan. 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 Torr. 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 Kyckling. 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 Arg. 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 Dålig. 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 Galen. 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 Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Stanna kvar. Törstig. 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 Orm. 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 Hacka. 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 Flygplan. Flygplan. Torr. Torr. Kyckling. Kyckling. Arg. Arg. Dålig. Dålig. Galen. Galen. Stanna kvar. Stanna kvar. Törstig. Törstig. Orm. Orm. Hacka. Hacka. Tillsammans. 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 Dryck. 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 Vita. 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 Misstag. Misstag. Misstag.
Misstag. Sväng. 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 Tala. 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 Glädje. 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 Klar. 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 Jacka. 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 Flyga. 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 Tillsammans. Tillsammans. Dryck. Dryck. Vita. Vita. Misstag. Misstag. Sväng. Sväng. Tala. Tala. Glädje. Glädje. Klar. Klar. Jacka. Jacka. Flyga. Flyga. Elefant. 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 Skicka. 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 Klocka. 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 Molning. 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 Höger. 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 Ful. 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 Tryck. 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 Dörr. Dörr.
dörr, dörr, svår, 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 svår. Schema. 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 Elefant. Elefant. Skicka. Skicka. Klocka. Klocka. Molning. Molning. Höger. Höger. Ful. Ful. Tryck. Tryck. Dörr. Dörr. Svår. Svår. Schema. Schema. Gul. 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 Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Använda sig av. Räkna. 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 Kjol. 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 Smutsig. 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 Rädsla. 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 Ha. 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 Stövlar. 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 Göra. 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 Sax. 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 Gul. Gul. Använda sig av. Använda sig av. Räkna.
Räkna. Kjol. Kjol. Smutsig. Smutsig. Rädsla. Rädsla. Ha. Ha. Stövlar. Stövlar. Göra. Göra. Sax. Sax. Get. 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 Dö. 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 Studie. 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 Gå. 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 Snabbt. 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 Levande. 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 Bära. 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 Suddgummi. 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 Fabrik. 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 Bok. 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 Get. Get. Dö. Dö. Studie. Studie. Gå. Gå. Snabbt. Snabbt. Levande. Levande. Bära. Bära. Suddgummi. Suddgummi. Fabrik. Fabrik. Bok. Bok.
Skog. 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 Jobb. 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 Njut av. Njut av. Njut av. Njut av. Efter. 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 Bra. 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 Stor. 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 Lära. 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 Ner. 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 Kläder. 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 Mormor. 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 Skog. Skog. Jobb. Jobb. Njut av. Njut av. Efter. Efter. Bra. Bra. Stor. Stor. Lära. Lära. Ner. Ner. Kläder. Kläder. Mormor. Mormor. Falla. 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 Steg. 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 Skrivbord. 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 Bota. Bota. Bota.
Bota. Hungrig. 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 Skriva. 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 Göra. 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 Fläsk. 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 Grå. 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 Volleyboll. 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 Falla. Falla. Steg. Steg. Skrivbord. Skrivbord. Bota. Bota. Hungrig. Hungrig. Skriva. Skriva. Göra. Göra. Fläsk. Fläsk. Grå. Grå. Volleyboll. Volleyboll. Kniv. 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 Mot. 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 Både. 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 Klocka. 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 Fylla. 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 Passera. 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 Enorm. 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 Knä. Knä.
knä, knä, döda, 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 döda. Nötkött. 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 Kniv. Kniv. Mot. Mot. Både. Både. Plocka. Plocka. Fylla. Fylla. Passera. Passera. Enorm. Enorm. Knä. Knä. Döda. Döda. Nötkött. Nötkött. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ut. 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 Kontanter. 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 Mynt. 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 Leende. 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 Vänta. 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 Vakt. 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 Skjorta. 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 Innan. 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 Lärare. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ut. Ut. Kontanter.
Kontanter. Mynt. Mynt. Leende. Leende. Vänta. Vänta. Vakt. Vakt. Skjorta. Skjorta. Innan. Innan. Lärare. Lärare. Bild. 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 Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Tvärs över. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Lära sig. Vild. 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 Rena. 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 Go. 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 I. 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 Sur. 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 Mygga. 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 På. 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 Bild. Bild. Tvärs över. Tvärs över. Lära sig. Lära sig. Vild. Vild. Rena. Rena. Go. Go. I. I. Sur. Sur. Mygga. Mygga. På. På.
peppar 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 nacke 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 får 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 måltid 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 hjälte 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 besök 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 skede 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 tvätta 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 arm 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 samla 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 peppar peppar nacke nacke får får måltid måltid hjälte hjälte besök besök skede skede tvätta tvätta arm arm samla samla läsa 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 blåsigt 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 äta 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 ringa ringa ringa
Ringa. Penna. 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 Bomba. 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 Jaga. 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 Fisk. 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 Gammal. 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 Rösta. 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 Läsa. Läsa. Blåsigt. Blåsigt. Äta. Äta. Ringa. Ringa. Penna. Penna. Bomba. Bomba. Jaga. Jaga. Fisk. Fisk. Gammal. Gammal. Rösta. Rösta. Ägg. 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 Våt. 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 Känna till. Känna till. Känna till. Känna till. Delfin. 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 Vilja. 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 Fröken. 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 Stol. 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 Bröd. Bröd.
Bröd. Bröd. Lilla. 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 Bro. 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 Ägg. Ägg. Våt. Våt. Känna till. Känna till. Delfin. Delfin. Vilja. Vilja. Fröken. Fröken. Stol. Stol. Bröd. Bröd. Lilla. Lilla. Bro. Bro. Hata. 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 Socker. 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 Ben. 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 Närvarande. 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 Sälja. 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 Koka upp. Koka upp. Koka upp. Koka upp. Hitta. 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 Färsk. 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 Se. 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 Billig. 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 Hata. Hata. Socker. Socker. Ben.
ben. Närvarande. Närvarande. Sälja. Sälja. Koka upp. Koka upp. Hitta. Hitta. Färsk. Färsk. Se. Se. Billig. Billig. Kör. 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 Dal. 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 Häftigt. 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 Sjuksköterska. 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 Brorsan. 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 Hej. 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 Axel. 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 Vegetabiliska. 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 Stark. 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 Färg. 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 Kör. Kör. Dal. Dal. Häftigt. Häftigt. Sjuksköterska. Sjuksköterska. Brorsan. Brorsan. Hej. Hej. Axel. Axel. Vegetabiliska. Vegetabiliska. Stark. Stark. Färg. Färg.
Hatt. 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 Skrika. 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 Skal. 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 Kök. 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 Farbror. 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 Bakåt. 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 Farfar. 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 Runda. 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 Gaffel. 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 Punkt. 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 Hatt. Hatt. Skrika. Skrika. Skal. Skal. Kök. Kök. Farbror. Farbror. Bakåt. Bakåt. Farfar. Farfar. Runda. Runda. Gaffel. Gaffel. Punkt. Punkt. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Ring upp. Håll. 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 Baka. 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 Tillbaka. Tillbaka. Tillbaka.
Tillbaka. Myra. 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 Tand. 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 Studerande. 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 Grön. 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 Promenad. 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 Gris. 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 Ring upp. Ring upp. Håll. Håll. Baka. Baka. Tillbaka. Tillbaka. Myra. Myra. Tand. Tand. Studerande. Studerande. Grön. Grön. Promenad. Promenad. Gris. Gris. Prova. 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 Hål. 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 Mage. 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 Tumme. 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 Varm. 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 Vän. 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 Kock. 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 Förlåt. Förlåt.
Förlåt. Förlåt. Kontrollera. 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 Fot. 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 Prova. Prova. Hål. Hål. Mage. Mage. Tumme. Tumme. Varm. Varm. Vän. Vän. Kock. Kock. Förlåt. Förlåt. Kontrollera. Kontrollera. Fot. Fot. Träffa. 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 Spela. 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 Ge. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Polis. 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 Snabb. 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 Resten. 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 Mat. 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 Borsta. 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 Muskel. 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 Träffa. Träffa. Spela. Spela. Ge.
Ge. Ha kvar. Ha kvar. Polis. Polis. Snabb. Snabb. Resten. Resten. Mat. Mat. Borsta. Borsta. Muskel. Muskel. Minne. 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 Runt. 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 Kort. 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 Botten. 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 Baseball. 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 Kust. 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 Klassrum. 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 Växa. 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 Näsa. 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 Par. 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 Minne. Minne. Runt. Runt. Kort. Kort. Botten. Botten. Baseball. Baseball. Kust. Kust. Klassrum. Klassrum. Växa. Växa. Näsa. Näsa. Par. Par.
Lögn. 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 Inbjudan. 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 Hård. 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 Dansa. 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 Sköldpadda. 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 Djur. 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 Seger. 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 Bakom. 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 Ursäkt. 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 Armbåge. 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 Lögn. Lögn. Inbjudan. Inbjudan. Hård. Hård. Dansa. Dansa. Sköldpadda. Sköldpadda. Djur. Djur. Seger. Seger. Bakom. Bakom. Ursäkt. Ursäkt. Armbåge. Armbåge. Flytta. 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 Gruta. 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 Fattig. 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 Svag. Svag. Svag.
svag, skära, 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 bära, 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 kanin, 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 sjunga, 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 måla, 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 bröst, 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 flytta, flytta, gruta, gruta, fattig, fattig, svag, svag, skära, skära, bära, bära, kanin, kanin, sjunga, sjunga, måla, måla, bröst, bröst, ny, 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 potatis, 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 slips, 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 långsam, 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 leva, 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 följ, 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 hoppa, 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 blomma, blomma,
Blomma. Blomma. Ansikte. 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 Ton. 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 Ny. Ny. Potatis. Potatis. Slips. Slips. Långsam. Långsam. Leva. Leva. Följ. Följ. Hoppa. Hoppa. Blomma. Blomma. Ansikte. Ansikte. Ton. Ton. Sjuk. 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 Läsa. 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 Låna. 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 Gråta. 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 Anlända. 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 Mänsklig. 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 B. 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 Säga. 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 Tjock. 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 Hemlighet. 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 Sjuk. Sjuk. Läsa. Läsa. Låna.
låna, gråta, gråta, anlända, anlända, mänsklig, mänsklig. B B säga säga tjock tjock hemlighet hemlighet ärta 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 förstå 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 middag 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 katt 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 behöver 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 drake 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 häst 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 hoppas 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 tärningar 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 smörgås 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 ärta ärta förstå förstå middag middag katt katt behöver behöver drake drake häst häst hoppas hoppas tärningar tärningar smörgås smörgås
Skratt. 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 Anteckningsbok. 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 Ris. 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 Lektion. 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 Vatten. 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 Post. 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 Nu. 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 Väder. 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 Fotboll. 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 Barberar. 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 Skratt. Skratt. Anteckningsbok. Anteckningsbok. Ris. Ris. Lektion. Lektion. Vatten. Vatten. Post. Post. Nu. Nu. Väder. Väder. Fotboll. Fotboll. Barberar. Barberar. Cykel. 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 Resa. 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 Fråga. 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 Silver. Silver. Silver.
Silver. Mjölk. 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 Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Familj. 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 Betala. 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 Su. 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 Lång. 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 Cykel. Cykel. Resa. Resa. Fråga. Fråga. Silver. Silver. Mjölk. Mjölk. Skaffa sig. Skaffa sig. Familj. Familj. Betala. Betala. Su. Su. Lång. Lång. Svart. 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 Igen. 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 Gym. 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 Kropp. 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 Sitta. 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 Trädgård. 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 Fängelse. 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 Mor. Mor.
Mor. Mor. Öra. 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 Hög. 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 Svart. Svart. Igen. Igen. Gym. Gym. Kropp. Kropp. Sitta. Sitta. Trädgård. Trädgård. Fängelse. Fängelse. Mor. Mor. Öra. Öra. Hög. Hög. Köpa. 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 Stolthet. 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 Mun. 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 Frånvarande. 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 Av. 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 Springa. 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 Förmögenhet. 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 Groda. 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 Steka. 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 Ensam. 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 Köpa. Köpa. Stolthet. Stolthet. Mun.
Mun. Frånvarande. Frånvarande. Av. Av. Springa. Springa. Förmögenhet. Förmögenhet. Groda. Groda. Steka. Steka. Ensam. Ensam. Tacka. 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 Lim. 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 Tå. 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 Sätta. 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 Blå. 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 Lätt. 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 Stå. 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 Mus. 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 Komma. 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 Kall. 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 Tacka. Tacka. Lim. Lim. Tå. Tå. Sätta. Sätta. Blå. Blå. Lätt. Lätt. Stå. Stå. Mus. Mus. Komma. Komma. Kall. Kall.
Ljuv. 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 Linjal. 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 Frukost. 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 Blåsa. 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 Små. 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 Lejon. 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 Ledsen. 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 Meddelande. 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 Brandman. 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 Kvinna. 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 Ljuv. Ljuv. Linjal. Linjal. Frukost. Frukost. Blåsa. Blåsa. Små. Små. Lejon. Lejon. Ledsen. Ledsen. Meddelande. Meddelande. Brandman. Brandman. Kvinna. Kvinna.